Konstnären Gunilla Larsén från Stockholm är aktuell med utställning på Galleri Bergman i Karlstad. Det är första gången som Gunilla ställer ut i Karlstad, men hon har tidigare ställt ut hos Mats Bergman i Stockholm. Utställningen består av både skulpturer och målningar med flickor och kvinnor i centrum. Flera av bilderna utstrålar armod, utsatthet och övergivenhet. Och bilderna är vackert målade, ofta i svartvitt. Jag jobbar ju mycket med, det är ju flickor, kvinnor, deras situation i ett rum. Förhållande också till djuren. Det kan vara mycket symbolik. Och de här större målningarna som finns här är ju också krigsbilder bakom. Och det är ju då flickorna i sin värld och männen i sin värld. Det kan också vara på lek. Det är inte alltid så allvarligt. Men ja, det var ju du som sa att det var vackert. Och det, jag tycker ju det själv också. Att jag vill gärna att det ska vara vackert. Men alltid lite, en liten magi och en liten oro ska finnas. Och det att hitta den balansen tycker jag är viktig. Det är den känslan du vill komma fram till. Ja. Det är ganska sparsamt med färger också. Ja, det var jag ju sa också till någon här att jag är ju ingen kolorist och ofta använder jag ju färgen då som mer symbolisk färg. Sen kan man väl, man behöver egentligen inte skilja på det, men jag har ju studerat skulptur. Men det lustiga var att jag började alltid måla skulpturerna. Och det är länge sedan. Och det visas ju också att gamla skulpturer från Grekland, de var också målade från början, fast man har bara visat de vita. Och det är ju också en skönhet i de här vita. Så att det, ja, det är intressant. Det är inget som man vet egentligen när man börjar färglägga skulpturer. Så det har jag gjort med de här som är här, men lite sparsamt. Så det intresserar mig i alla fall. Ja. Har du jobbat lika länge med skulpterandet som med bildkonsten? Ja, jag har studerat länge. 10 år har jag studerat skulptur faktiskt. Konstfack och Konstakademin. Och när jag slutade där och skulle börja då skulptera, då hade jag som prestationsångest. Så jag började måla istället. Det var ju inte så lätt det heller. Det här att, ja, vad man slåss med och vad man söker fram till någonting som, går man kanske cirkeln runt från det man är ung. Och helt plötsligt är man tillbaks där man var från början. Så, det, så kan jag uppleva det nu. Så det är ju... Föredrar du målningen eller? Jag tycker det är spännande med målningarna. Mm. Det är väldigt olika. Att berätta. För först tyckte jag var väldigt svårt att berätta i skulptur. Och lite därför tyckte jag att det var lättare. Och... Ja. Så kan man väl säga. Och du jobbar länge med dina målningar, berättar du? Ja, herregud. Hela mitt liv. Mm. Alltså, hur ska jag... När började jag? Jag kan inte säga något år, men det är länge sedan. Mm. Jag menar också att du jobbar länge med varje enskild målning. Ja, det gör jag. Det kan ju ta några månader. Det är väl liksom man går till och från. Och man sitter ju inte liksom och pillar från morgon till kväll. Man kanske håller på länge och betraktar och håller på. Så att det är ju... Mm. En lika viktig process det kanske? Ja, det är viktigt. Och egentligen kan ju de, man kan ju fortsätta länge. Man måste ju bara ibland säga så här, nu måste den vara färdig. Man måste ju göra ett sånt beslut. Mm. Det kanske växer fram under tiden också, olika motiv. Ja, det gör det också. Det är ju inte så, även om man har en idé så händer ju saker som inte är planerade. Även om man, någon idé som man har. Så kan man nog säga. Och att det är samma bildspråk som man utvecklar och hittar liksom lite nya vägar att gå.
Och när du har utställningar och så där och folk kommer fram till dig och pratar, vad säger de till dig om utställningarna och konsten? Ja, det händer ju att det kom många, men en gång kom det en äldre läkare och han blev lite så här förskräckt, men gud, vad händer med de här flickorna? Ungefär, ska de bli dödade eller? Det var så, och han var ju en professor, liksom en välutbildad man och allting, men helt plötsligt blev han som ett barn. Jag upplevde det så. Det var ju, så det kan ju vara olika. Hur arbetar du för att komma fram till dina motiv? Ja, när det gäller dem så finns det väl liksom en slags politisk intresse hur man vill beskriva vad som händer. Men inte bara. Men det kan intressera mig. Även om kanske många upplever mina bilder som är väldigt drömska också. Så det kan ju vara man kombinerar dröm och verklighet. Du letar bilder och så hela tiden i... Ja, jag har ju ett litet lager och sen så har jag ju, alltså de blir lite olika hela tiden. Det var mycket träd i början. Jag är så intresserad av träd. Och sen kom det här. Ja, men det är också, det är spännande liksom att komponera de bilderna. Så är det. Och så fotograferar du mycket också. Det är också en inspiration kanske. Ja, det är kul med foton. Nu la jag ut några foton och det var någon som skrev så här att ja, det är som såna här hötorgsmålningar, sa han. Det tyckte jag var så kul, för det är de verkligen. Jag tog dem från tåget och blir liksom lite, ja, en som man bara passerar och då bara man säger så här, Sverige är ju så otroligt vackert. Och det är ju det jag kanske vill visa då. Så det är mycket naturbilder, det är det. Men också, inte den gången, men kanske när jag är på Gotland, kanske hittar jag lite magiska i bilderna också. Då var det någon som frågade, du ska väl inte göra målningar av dem? Nej, det tänker jag inte göra. Så. Men man vet aldrig. Det tror jag inte. Men det är bilder som kan dyka upp i alla fall. Ja, kanske i form av foton. Man får kanske nya idéer. Om man ska jobba med Mats.